Vi har satt in 50 000 kronor på Mr. Vegas Casino. Och idag kommer vi köra maxbettet som är 600 kronor per spin på Hyperstrike. Och vi börjar med 100 kronor per spin. Klick, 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 klick. Det är många klick upp till 100 kronor per spin. Väldigt många klick. 100 kronor per spin. Bam! Och vi letar efter freespin-symboler, hype, hyperstrike-symboler och wilds. Det här, mina vänner, det här är Erik Bergman. Han hade tjänat över en halv miljard redan innan han fyllde 30 år. Och det är de pengarna vi spelar för här. Och att spela kasino för så här mycket pengar är en svin dålig idé. Så gör inte det här hemma. Men vi gör det här för att vi vill få kasinon mer intresserade av välgörenhet. Och i den här videon så kommer vi skänka alla pengar som är kvar på kontot när vi har spelat klart till trakom, som är en sjukdom där ögonfransarna växer in i ögonen. Och det går att bota med... Fin träff! Det var ju bra. Så ja! Det går att bota med bara antibiotika. Så att har man antibiotika så behöver man inte bli blind. Och har man inte antibiotika så blir man blind. Dit kommer vi skänka alla pengarna idag. Lösögonfransar helt enkelt. Lösögonfransar, vi kallar det. Kom igen nu, Marcus, nu kör vi. Nu kör vi. Okej, vi började med 50 000. Vi är nere på 49. Åh, det kommer upp. Det är en bra träff. Det är några hundralappar. The Vegas. Kom igen, Mr. Vegas. Nej. Nej, Mr. Vegas. Yes! Yes! Okej, Mackan, vilken vill du träffa? Oh, jag vill träffa den gula. Du vill träffa den gula? Kom igen nu, kom igen nu, kom igen nu, kom igen nu! Nej! 10 free spins, dubbla vinsten. Okej, allihopa. 10 spins. Kom igen nu, Mr. Vegas! Och när det står 350, är det 350 kronor eller är coin value 350? Det är kronor. Oh, 750. Oh, för det är ändå 750 spänn. Ja, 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 det trillar in. Oh, det här kommer lite till. Ah, så ja. Oj, oj, oj. 1300 spänn. 1300 spänn. Oh, frisbees, frisbees. Sista spinnen. Kom igen, kom igen. Där, där, där. Ah, ja, men 1300 spänn. Ska vi höja 200 spänn? Ja, smiska på 200 kronors nivå. Vi klickar. Nu, vi klickar. Måste beta oss upp. Klick, klick. 100 spinn till. Okej, vi började med 50 000, vi är ner på 45, vi ligger back 5 papp. Don't try this at home, alltså det här är ju inte, det är inte sunt. Nu har ju du kapitalet. Ni ser, ja. Han sitter bara skrattar. Bara så här, vi är back 8 000. Vi ligger back 10 000 spänn. Vad får man för 10 000? För 10 000 får du... 10 stycken segelbåtar. Jag hittade en segelbåt på Blocket som kostar 1000 kronor. Vad får man för 10 000 spänn på Blocket? Ford Mondeo 10 000 spänn. En sån här lägger vi i backmark. Ska vi ringa på den där? Okej, så om vi ligger plus 10 när vi lägger av, då måste du åka till Katrineholm och köpa den här. Ska vi höja 300 spänn på spel? Eller 400 spänn på spel? Ja, fan, nu kör vi. Vi kör 50 spins på 400 spänn. 400, det är alltså 1, 2, 3... Okej, du som tittar, om du vill ge oss lite käften, Marcus, vill ge oss lite extra tur, tryck på like-knappen. För vi behöver tur så vi kan ge bort en massa pengar till jobbiga ögonsjukdomar. Vad händer om man trycker på like-knappen? Man ger oss mer tur. 400 pengar, bam. Det är ett kilo. 400 pengar. Och nu sitter du, nu. Ja, men två tuss. Två tuss. Tackar. Alltså, vi ligger backen del nu. 15 tus. Vi började med 50 000. Vi ligger på 35 000. Aldrig det sista hjulet. De kan åtminstone dra ut på det lite. Ja, precis. De kan ju låtsas åtminstone. Ja, det ligger back 18 pappa. Där. Oj, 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 oj. Ja, men två papp. Två lapp. Tackar. Vi får nog höja. Alltså maxbett eller? Maxbett, 600 spänn per spin i luring. Sänker tempot lite där nu kör vi bara någon spin i taget. 500 peng, 600 peng. Det är 6 kilo lösviktsgodis per klick. 10 pizzor när jag gick i högstadiet. Uh-huh. Inte när du gick i högstadiet uppenbarligen, det var ju jävligt länge sedan. Där, nu kommer den, 600 spänn! Da! Det här är obehagligt. Okej, vi kör 10 spins, Marcus. Ja. 9 kvar. 600 spänn! Kom igen! Nej! 8 spins kvar. Kom igen! 600 spänn! Nej! Kom igen nu, Mr. Vegas. Så man ska få mer tur när man höjer betsen. Det känns matematiskt sannolikt. 7 spins kvar. Kom igen! Ja, det är så här en liten miniträff. 6 spins kvar, Marcus. Det är ändå nice. 6 spins kvar. Kom igen!
Åh herregud. 1-6. Åh herregud. Fan, det var nära. 5 spins kvar, Marcus. 5 spins kvar. Här är 600 pengar. Jag hade ett prispinsdrag på 600. 5 spins kvar. Nu. Oj, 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 oj. 4 spins kvar. Det är spinsbart. Oj, oj, oj. Ja, men där. Aha. Pengarna tillbaka. 3 spinsbart. Kom igen. Nu. Nej! 2 spinsbart. Bam. Kom igen. Är det en spin kvar? Det är en spin kvar. Innan sista spinnet så bara säga att vi gillar att ge bort saker. Så att vi kommer ge bort massa iPad-prylar. Jag kommer berätta mer om det efter sista spinnet. Men först cliffhanger. Det är tur. Och om du vill se oss ha tur, klicka på like. Och nu kör vi. 3 2 1 Ignition. Jag har en idé. Vi har ju ändå vunnit lite under de här 10 spinsen. Det borde vara värt att vi kör en spin till. En spin till. Yes. Okay. Jag visste det. Här har du lite pengar att kasta upp i luften. Okay. Här har du lite pengar att kasta upp i luften. Nu. Kameramannen, här har du lite pengar att kasta upp i luften nu när vi träffar. Mr. Vegas. Sista spinnen. 10, 9, 5, 6, 7, 3, 2, 1. 0! Kom igen, Anna! Okej, man kan inte vinna varje gång. Vi kommer skänka 29 600 kronor till Trakom för att bota folk mot det. Och bra. Vi gillar också att ge bort en massa prylar. Och vi kör just nu en stor Apple giveaway där du kan få massor av prylar från Apple. Och det enda du behöver få med är att googla MrVegasGreat.com. Klicka dig in där så kan du se en annan video med resten av info. Tack för att du har tittat.